No, I think I better be off. Bye, Sam. I'll see you later. Vi delade ut GP ett tag på söndag morgonen. Det är nog något av det hemskaste jag har gjort. Alltså. Man fick upp jättetidigt klockan 5 på morgonen. Och så när jag gick där i trappuppgångarna så tänkte jag, okej, om jag klarar den här trappuppgången så har jag tjänat in tillräckligt mycket pengar för att köpa en banan. Och vad ska jag med det till? Vad ska jag med en banan till? When I get up in front of a TV camera, I don't know who I'm gonna be, and I don't know if I can be what they expect me to be, you know? Just be yourself. När man tittar på TV så vill man vill gärna vara med själv, liksom. Och man tycker att man vill trängas in i TV:n. Nu kommer jag fan komma in där och göra upp med dem. Sopa mattan med människor. Ett vårdande shampoo med kureffekt. Det enda vi kunde komma på liksom, det var att starta ett band. Det var det enklaste, det var den lättaste genvägen. Och där försöker vi delvis åtminstone att framhäva den sidan att vi inte är något skickliga på att spela eller någonting sånt. För att om vi skulle försöka vara skickliga så skulle vi vara förlorade redan från början liksom. Och det är det som är så underbart med pop liksom. Det som är poppens miraklet med poppen, att man, att vem som helst kan spela som bara har lidelse. Get into the Cadillac, and we're gonna go, go, go. We're gonna go, go, go. We're gonna go, go, go.